bromskloss är det okej. Hade man sen plockat isär bromsarna och sett att klossarna var så bra som du säger då, då hade man ju säkert inte bytat dem. Det kan ju inte tänka mig i alla fall. Då sätter man ju upp igen och så ursäktar man det under att man fått sinka sig extra och att det är inga problem med klossarna. Det fungerar jättemycket. Ja, så gör man den här reparationen som de har rekommenderat. Det är fullständigt pengar i sken. Ja. Ja. Man blir ju chockad. Alltså. Det är en sån här sak som kräver utbildning på den här bitarna och vi har ju utbildningar så att det är ju jättebra sån här sak kommer fram för då är det helt enkelt så att man måste utbilda den verkstaden på de här bitarna. Kontrollera batterivätskenivå. Fyll på vid behov. Mm. Det är det som står om vårt batteri. Finns ingen mer punkt. Och då har de bockat att de har gjort det. Men det är väldigt kul för att på den här batteriet går inte att kolla vätskenivå. Och batteriet tycker jag den ska ju kollas i alla fall. Så har vi gjort på de andra bilarna att det står kolvätskenivå. Men tar man bort den här plåten som de borde ha gjort då i så fall. Mm. Då känner man på batteriet om det sitter löst eller fast. Precis, det borde man alltid göra ändå så att säga. Och sen är ju då så att bilprovningarna så kollar om batteriet sitter fast eller inte. Ja. Det är viktigt att den sitter fast. Precis. Ja, då har de missat det. Punkt. Det har de gjort. Och det är inte bra. Alltså skrämmande när man ser det här. Alltså när man får bock i serviceprotokollet och sen struntar man i att kolla på bilen hur det ser ut. Det är ju stöld.